Fin vinklad Bäckras läger, men boll. Hade lite tur där. Tog på kanten. 3-3. Lurig serv. 5-3. Forehandslaget fungerar mycket bättre nu för Slager, även om han inte vann den där bollduellen. Slager är skicklig på att anpassa sig till motståndarens spel. Får se om han har förmågan att göra det här mot boll. Boll vill säkert ha ett högt tempo i den här matchen. Samtidigt som Slager är känd för att dra ner tempot i matchen. Tar gärna god tid på sig mellan bollarna. Bra boll mot kroppen där på boll. Tysken har inte ställa om fötterna. Ja, det är Slager. Slager som har nu 4 setbollar. Ett annat spel här från Österrike, men i det andra sättet vinner den med 11-7, utjämnar till 1-1 i set. Vi ska ta ett nytt kort avbrott, men vi är alldeles strax tillbaka från Zagreb och till tredje setet. Andra setet, vi väntar på det tredje. I fredag så hade ju internationella bordtennisförbundet en kongress. Och då beslutade man att VM 2005 ska avgöras i Shanghai. Han vann omröstningen mot Lausanne med hela 78-31. Stockholm har ju dragit sig ur sin kandidatur till VM 2005. De har gjort sedan tidigare. Nu siktar Stockholm på att få arrangera VM 2007. Slager servar. Har det tredje set. Sättet enkelt till boll med 11-4. Andra till Slager 11-7 som blev mycket mer aktivare i det andra. Hans forehand fungerade också bättre.
Och han måste ligga på slaget hela tiden, sätta press på den unga tysken. Inte låta honom styra och ställa. Lite turlig boll för österrikaren. Ta på nät. Intressant utveckling. Boll var ju så överlägsen i första set. Men nu är det Schlager som har kommando. Fin serve från Schlager, men boll var med. Vacker duell. Och det är Schlager som får avgöra med en bäckenloop. Och det är just om det som han är så bra på. Att vinkla ut bollen mot hörnen. Och göra det omöjligt för motståndaren att nå den. 8-4 här i tredje. Det blir 9-4. Tre raka poäng för tysken. Skiljer bara två. Men nu är det österrikaren som har fördelen av att serva. Jag tänkte att den där poängen var efterlängtad för Schlager. Nu har han sett boll. Två stycken. Tar han det lugnt. Får ner tempot lite. Och boll ska serva. En setboll kvar för Schlager. Det turen något förhör. Något för hög och boll. Möter det direkt med sin forehand. Han har utjämnat till 10-10. Österrikaren skaffar sig en ny setboll.
Schlager vinner. Tredje set 12-10. Och leder nu 2-1 i set. Berömvärt ändå utav Boll som hämtade upp ett underläge här. Och det blev jämnt till slut. Bättre tempo från slag i de här två senaste seten. Och det finns en hel del som talar för att även den här semifinalen kommer att gå till 7-set. Ja, vi får se. Då sätter vi igång det fjärde setet. Boll servar. Returen satt väldigt nära kroppen på Schlager. Men inte han förflyttar sig. Nu kör det återigen ut som det gjorde i första set. Boll som anför. Bra svar utav Schlager. Ledning 5-2 för Boll. Österrikarna sträcker upp handen. Vilket tyder på att den där bollen tog på kanten. Var lite om ursäkt. Ja, nu stämmer inte forehandslagen helt plötsligt för Schlager. Jag tror det var tredje eller fjärde bollen som han slog ut med forehand. Åh, styrt. Bra styrt där utav Boll. Slager är väldigt långt bort. Och vinklar han in den där bollen, tysken. Aggressivt spel utav Boll, men Schlager, han stod kvar vid bordet. Vägrar att flytta på sig. Bäcken fungerar fint nu för Boll. Har kontroll på det här fjärde setet. Smart serveretur utav Schlager.
4 poängs ledning för Borg. Där satt i alla fall forehandslaget från Schlager. Fred runt kroppen och klippte till. Tysken Timo Boll har spelat sig fram till 3 setboll i fjärde set. Vackert. Och man kan inte säga något annat än vackert om det där spelet från Schlager. Kort retur. Förflyttning på boll. Sen kom bollen tillbaka i samma hörn eller samma del av bordet, den vänstra. Boll utan chans. 2 setbollar kvar för tyskarna. Timo Boll vinner fjärde set 11-8. Och har utjämnat till 2-2 i set. Och här missade Schlager alldeles för mycket. Den här unga Boll, han spelar respektlöst. Trots att han inte har så mycket erfarenhet. Han har varit uppe i en stor final. Den vann han, Europa topp 12. Som jag nämnde tidigare, då han vann i finalen mot Vladimir Samsonov. Europa ettan. I VM senast, 2001, så nådde Boll åttondelsfinal. Dessutom har han besegrat Gio Waldner i de senaste matcherna. Han besegrar Waldner i en Pro Tour-tävling i Österrike. Och den finalen som Waldner fick bryta på grund av ryggsmärtor. Boll tar poäng i sin serv och utjämnar till 2-2. Då sitter forehandslagarna där igen för Schlager. Nätserv. Hittar om den. Ja! Ja!
Sista bollarna har boll. Nästan uteslutande valt att spela på Slagers bäckensida. Det har gett honom övertag. Är det nu? Strålande serv av Österrike, men också en mycket bra retur från tysken som vinner poängen. Går ifrån lite här nu. Nu får Österrike den här klassen. Bra utavslager som varierar sin serv där. Den här gången var den mot bäckensidan på boll. Han har ett fint rörelsemönster, tysken. Vrider kroppen. Och får hela tiden bra positioner. Och kan slå ut sina slag. Återigen en fin duell. Det verkar som att bollen tog lite på kanten där. Tysken sträckte upp handen. Här gäller det för Slager att ta poäng i sin serv. Man ser han i ett utsatt läge. En smattrande bäcken från Slager. Härlig prestation utav österrikaren. Han tog poäng i sin serv. Och boll ut. Nu skiljer bara en poäng. Kom en kort boll istället för den österrikaren. Och boll han inte fram. Och nu är det utjämnat till 8-8. Mycket stark period utav österrikaren. Kan han vända det här sättet? Ser man på. Ni åtta förslagare, ska han få setboll eller ska tysken utjämna? Stark utav Slager som låg ner och drog med sin forehand. Och två setbollar för Werner Slager fram till 3-2 i set. Kan han ta det här, då är det sannoliken imponerande. Kraftigt underläge i det här sättet. Han har vänt på den berömda steken. Första setbollen räddad. Werner Slager tar det femte setet 11-9. Och leder med 3-2 i set i den här andra semifinalen i herrarnas singelturnering i Europamästerskapet i Zagreb. Vi ska ta ett kort avbrott. Vi är strax tillbaka. Det
Välkomna tillbaka till Zagreb. Vi har inlett det sjätte setet. Det är boll som leder 1-0. Slager hittade rätt vinkel där. Utjämnade till 1-1. Boll får se upp med slagets forehand. Där går han på nytt poäng. 3-1 för Österrike. Boll bara skakar på huvudet. Lyfter ut den där tämligen enkelt. Ja, vilken boll! Vilken boll! Matchens bästa i mitt tycke så här långt. Imponerande att han når den där slagen. Starkt att ta boll, att märka att slaget är långt från bordet. Så kommer en kort boll som Österrike inte hann upp. 4-3 nu för Österrike. Blir 4-4. Två raka poäng för tysken. Vacker kontraattack utav Slager. Den där duellen såg förlorad ut för österrikaren. Men så kom den rappbäcken. Två poängs ledning för österrikaren. Som alltså leder med 3-2 i set. Han knyter den även den goden österrikaren. Har nu 3 poäng upp. 7-4. Frågan är om som sagt om möjligtvis tysken Timo Boll har haft ett för tufft schema idag. Han spelar den sista kvartsfinalen. Och sen bara någon timme senare var han uppe och spelade dubbelfinal tillsammans med Zoltán Feyerkönner. Man vann den dubbelfinalen. Så Boll har redan ett EM-guld. Man vann mot det polska paret Blaszczyk och Kaczewski med 4-0 i set. I och för sig så har han inte haft några tuffa matcher. Han har vunnit i 4 raka set. Men ändå kanske det. Sitter där lite mentalt. Lite trött i benen.
Men å andra sidan lär han pressa fram de sista krafterna för att lyckas vända den här matchen. Schlager har nu 2 poäng upp. Det är sagt 2 poängs försprång. 7-5 här i det sjätte setet. På nytt lite tur. En lurig serve som bäddade för den där poängen. Fick direkt övertag. Det är Schlager som väljer att ta en timeout. Boll tog sig lite åt högerlåret. Det var så att han har lite trötthetskänsla efter dagens tuffa program. Nu gäller det förstås för Schlager att hålla sig lugn. Men han får akta sig för att bli för passiv. Kan fortsätta. Så kvar vid bordskanten, vara aggressiv. Det är så vackert utav boll. Det såg ut som han skulle förlora den där bollen. Men titta här. Han får ut vänsterarmen precis i sista momangen. Schlager har nu 9-8. Ja, det är en elegant backen från boll. Utjämnat till 9-9. Och det är fint gjort. Fortsätter att spela attackpingis. Schlager vinner poängen, leder 10-9 och har en matchboll. Han vinner den här duellen boll, utjämnar till 10-10. 3-2-ledning för Schlager i set. Och här i det sjätte setet är det alldeles jämnt. Nu ska man serva varsin gång. Och tysken boll skaffar sig en setboll. Ja, trots sin ringa ålder så verkar han ju inte dugg nervös. Inte dugg tagen utav stundens allvar. Den fortsätter att spela sitt spel. Och ska han se till att det blir ett helt avgörande sätt även i den här semifinalen.
Förträfflig forehand från Slager. 11-11. Vad säger som den där vinklade forehanden från boll? Och han skaffar sig en ny setboll. Mm. Spänning, spänning också i den här semifinalen. Det tycker vi om. Ja, han grejade! Han grejade! Timo Boll! Vinner sjätte set med 13-11. Ja, man blir faktiskt mäkta imponerad av denna unga tysk, bara 21 år gammal. Och även den här semifinalen kommer att avgöras efter 7 spelade set. Ja, det visar en prov på mental styrka, Boll. Han fortsätter spela aggressivt. Han fick övertag i de flesta bolldelarna på slutet. Kunde så småningom vinna sen med 13-11. Härlig stämning i Domsportova i Zagreb. Werner Slager från Österrike börjar att serva i det sjunde och avgörande setet här i den andra semifinalen. Han knyter näven Timo Boll. Får en lysande start här på det sista setet. Vinner båda poängen i slagerserv. Han lyckades få tillbaka den där Slager. Titta här. Då stack han. Boll han visserligen öppen. Men då hade österrikaren redan kontrollen. Det är starkt av Boll. 5-1 tar han nu i avgörande set. Och det där snacket om att han skulle vara trött. Ja, det får vi nog glömma. Här visar han prov på väldigt fin mental styrka. Aggressivitet, bra fotarbete.
Och nu ser ni, nu är det en inspirerad Timo Boll. Han skriker efter varje vunnen boll. Nu känner han förstås att han har ett överläge på österrikaren. 6-2-ledning. Returen. Inte speciellt bra från Schlager. Och Boll klippte till med sin forehand. Ja! 9-3 för tysken Timo Boll. Som står med ena benet i en EM-final. Timo Boll från Tyskland har nu vänt på den här matchen, leder med 10-4 i avgörande set, 6 stycken set och matchbollar. Och han vinner den andra semifinalen. En enastående prestation, underlägger 3-2 i set, men han vänder, vinner de två resterande seten och är i final. Han var favorit inför den semifinalen, vacklade lite i mitten på semifinalen, men samlade sig och vann de resterande två seten som sagt med 13-11 och 11-4. Och imorgon väntar final alltså. Timo Boll möter greken Kalinikos Krianga. Den matchen kan ni förstås följa här på Eurosport.